Junior tar vid. Gustafsson med en ganska bra boll ut på kanten. Och in med bollen, och här är riktigt farligt, och 1-0! 1-0 för BP efter 1:45. Vilken drömstart för Bromma pojkarna. Och det är Kevin Cabran som stöter in målet fram till 1-0. Cabran med matchens första mål. Och vi noterar 1-0 för BP efter 1:45. Vilken drömstart för den nya BP-spelaren som kom ifrån Vasalund inför säsongen här. Och det är en boll som Elfsborg-försvaret helt missbedömer. Och Kevin Cabran drar dit 1-0 för Bromma-pojkarna. Det är en riktig drömstart för gästerna här på Borås Arena. En riktig chock för Elfsborg.